Mikael Persbrandts beslut i relationen med Sanna Lundell, efter 18 år ihop. Mikael Persbrandt berättar om livet på Stora Lundbygård. Mikael Persbrandt är en av Sveriges kändaste skådespelare. Trots sin stjärnstatus lyckas han ofta ducka rampljuset och det är sällan han både fastnar på bild eller ställer upp på intervjuer. Tillsammans med medieprofilen Sanna Lundell och barnen Igor, Lo och Fox lever de ett fartfyllt herrgårdsliv på Stora Lundbygård, långt bort från Stockholms pulserande stadsmiljö. På gården har de även sällskap av fyrbenta djur i form av hästar, höns, katter och hundar. Här ryms även mer brom- och motorvänliga saker som traktorer, motorcyklar och båtar. Mikaels ord om livet med Sanna Lundell. Många tror att ett herrgårdsliv är synonymt med harmoni. Frågar du Mikael Persbrandt däremot händer det saker och ting på gården som gör att det inte blir många lugna minuter. Det berättar den populära skådespelaren när han, för ovanlighetens skull, ställer upp på en intervju med tidningen King Magazine. Häromdagen hade vi en duvhök på besök som tog två av våra höns. Räven är efter dem också. Jag måste hålla efter vildsvinen också så de inte förstör markerna. Sedan blir det mycket tid med hästarna som jag och framförallt Sanna älskar, säger han. Därför undviker Mikael stan. Vid sidan om gårdslivet fortsätter Mikael Persbrandt att leverera karaktärer på bioduken. Just nu är han högaktuell i rollen som FNs tidigare generalsekreterare Dag Hammarskjöld. Men någon egen karriär inom det politiska är han inte intresserad av. Det skulle innebära en massa möten inne i stan, och det är en miljö som Mikael gärna undviker. Jag är helst inte i stan. Det blir allt mer sällan, högst en dag i veckan. Jag känner mig helt vilsen både här på Nytorget och på Karlaplan. Det är bara lattepappor med uppfällda datorer överallt. Jag känner mig främmande i den här miljön, så jag håller mig på landet.